sa jag inte till dig för 5 minuter. Man säger inte kuk. Oj, ursäkta. Man säger framskärten. Kan du inte bara säga efter mig? Säg efter mig nu, framskärten. Hallå? Kan du bara sluta? Så det är inte roligt. Jag ringer hit för att få en pojkvän. Det var lyckligt med i alla mina dagar. Och vad är det där? Ligger och stönar. Som jävla hundar. Så jag tolererar inte sånt där. Kan du bara sluta stöna? Vad skulle du gjort om du var jag? Och jag låg och stönade i ditt öra.